Bom! Cosa ci ho da fare? Bussami per tua, bussami per tua. La sita all'ombra. Jag jumpar tå, jag jumpar tå. Jag försöker bara pika från slow. De har köpt fel. En ut CV, en ut CV. AP, AP mörk. Han ligger HV, jag tror. Kan han flasha mörk åt mig? Han är inte uppe. Jag springer i element. AP mörk. Jag backar. Jag tar mitten, Johan. Jag sitter. Jag har haxat riktigt kontakt. En trapp. Det är minst. Akta mer trapp, mer trapp. Många trapp, minst två till trapp. Jag backar. Okej, så två till trapp, sista okänd. Ja, de kommer långa också va? Ner i grop. Ner i gropen. Gropen! En i grop, två upp i sätt. En verkar vara i nord. En lång också. Klassa utmanar en lång. Död lång, både en trapp och en uppe sajt tror jag. Uppe sajt va? Trapp sista. Ute trapp! Har du lång? Ja! Inget. Har du typ? Fan vad snyggt! Ja! Fan vad bra! Nice! Härligt faktiskt att ge mig. Gött boy! Kom hit nu! Fan vad gött! Jag måste erkänna. Jag var ryd på alla CV. Jag tror att det var chicken. Jag tänkte göra det.